Sverige är unikt på många olika vis och i många olika aspekter. Sådan är vi i jakten, men liksom landet i övrigt har också denna sitt fäste i folklighet och demokrati och är därmed inte endast förbehållet några få. I vårt land finns det nämligen nästan 300 000 jägare och det är inte länge sedan jag själv blev en av dem. Först tog jag jägarexamen och sedan har jag fått lära mig mycket och jaga i stor mängd i och med att jag började göra programserien Jaktkunskap. Ett projekt där jag fick träffa många härliga och duktiga jägare, lära mig massor och en helt ny värld öppna sig för mig. Ganska annorlunda mot hur jag föreställt mig den. Jag har funnit att den svenska jakten är mycket noggrant genomtänkt på alla plan och här finns massor att lära för den som är kunskapshungrig. Genom att få uppdraget av branschorganisationen Jaktgrossisterna att göra det här reportaget har jag också fått äran att guida och följa 5 av de över 10 000 svenskar som varje år väljer att bli jägare. Du ska nu, genom deras upplevelser, få se hur det kan gå till att bli jägare och om jakten kan vara någonting för dig. Det finns ingen åldersgräns för att ta jägarexamen, men du måste ha fyllt 15 år för att få bedriva så kallad uppsiktsjakt och ha blivit myndig för att jaga ensam utan en äldre jägare in till dig. Varför vill då så många jaga i Sverige? För väldigt många jägare är det som för min vän Mikael Löv, en erfaren jägare och ägare av en vilthanteringsanläggning. Ja. Här har vi ett vilt som har fått levt i frihet. Valt själv vad den ska äta. Avsluta sina dagar helt ovetande. Ett bättre kött än det här kan vi inte skapa. För andra kan det vara samspelet med hunden. Och att få se den utföra det arbete den älskar, brinner för, jag faktiskt till och med skapad för. En del lockas av naturupplevelsen där jakten blir en stark anledning att få komma ut och uppleva årstiderna, djuren och naturen på ett sätt som inte ofta gör numera i det urbana samhället. En plats där sinnen förstärks till en nivå som oftast annars lyser med sin frånvaro. Det kan handla om att komma bort från vardagen och göra något i en miljö som för de flesta är annorlunda från den vi normalt vistas i. Många nämner också gemenskapen med det som delar ens intresse som en anledning till att de jagar. Kontrasten mellan en lugn naturupplevelse och maximalt adrenalinpåslag som kan ske på några enda sekund i en spännande jaktstation. Många beslut ska fattas på ett ögonblick. För andra är det en familje- eller släkttradition, som här familjen Amneteger från Värmland med farbror Rolf, pappa Mikael och de båda syskonen Jessica och Tobias. Men för de flesta är det inte en enskild sak, utan många av dessa sammantaget. För många blir jakten en livsstil, en helhet. Medan det för andra handlar om en tillhörighet och en hobby man utövar några gånger per år. Vi kan aldrig säga att naturen ska sköta sig själv, vi är alltid en del av den. Jägaren väljer att aktivt ta del av naturen genom att både så och skörda. Genom aktiv viltvård och noggranna planer för vad som får och bör skjutas kan vi ha fina stammar av vilt samt ett rikt fågelliv över landet. Därmed kan ny skörd av det mest klimatsmarta och nyttiga köttet ske varje år. Innan de valde att påbörja sina jägarexamenskurser fick några deltagare följa med ut på olika jakter. Daniel till exempel fick följa med på en klassisk harjakt med stövare. Ja Daniel, idag har du varit med på din första jakt. Mm. En riktig allmogejakt, en gammal form av jakt som det är allt färre som utövar. Mm. Har du haft det spännande? Oerhört spännande när hunden kom drivande med haren här i slutet av jakten. Det är rätt intressant hur man kan gå från nästan till apati, håller på att säga, till 100% puls på slag. Men det är väl det som är tjusningen också, vill säga. Ja, för många är ju det tjusningen. Liksom. Och jag tror att i och med att så fort man har varit med några gånger så vet man att även när det är lugnt
så vet man att det precis kan hända. Ja. Nästan när som helst så blir det upptag eller kommer det djur eller sådär. Du är nyfiken på att bli jägare och tänker ta jägarexamen och så vidare. Vad är det som lockar med det? Oj, jag tror det inte finns ett svar på det. Det är rätt många anledningar till det, men framförallt är det en summa utav upplevelser, tror jag. Allt ifrån att få komma ut i naturen till att gemenskapen runt en brasa efter att jakten är över, till det jag nyss berättade, den här switch on, switch off, att gå ifrån en rätt lugn period till att helt plötsligt vara alert igen. Så jag tror att det är en summa av flera olika anledningar, men det är den totala upplevelsen, tror jag, är det som lockar. Det ska bli kul att få följa dig lite grann när du går igenom jägarexamen, lär dig lite saker och sen när du kommer på dina första egna jakter sen i höst, när vi får följa dig och se hur intrycket stämmer då. Ja, det är kanske inte alls samma sak jag säger då som jag säger nu då. Jag vet inte. Men det skulle bli oerhört spännande att få göra det. Ja. Historien fortsätter och nästa gång vi ses, då är det dags för dig att börja studera till din jägarexamen. Det ska bli spännande. Så varför sköt jag då inte haren? Jo, avståndet var för långt. Vid jakt med hagel är det endast korta avstånd som gäller. Uttrycket "nära skjuter ingen hare" ligger nära till hands att använda. Men en sån här dag kan vi ta med oss gemenskapen, spänningen och ett fantastiskt hundarbete. För att bli jägare måste du ta jägarexamen. När du har tagit den så har du rätt att träna på egen hand. För jakt är som alla andra områden i livet, man blir aldrig fullärd. Men med en avklarad examen har du fullföljt det krav som Naturvårdsverket har för att du ska få inneha jaktvapen och börja jaga. Det är nämligen Naturvårdsverket som bestämmer vad man ska klara för att bli jägare. Och när man känner till detta så kan man också lättare förstå varför man läser vissa saker i jägarutbildningen och andra saker utelämnas mer eller mindre. Ett statligt verks uppgift är nämligen inte att göra dig till en framgångsrik jägare, utan snarare se till att du kan göra rätt för dig, se till lagen, etiken, den svenska faunan och säkerheten för såväl jaktkamraterna som allmänheten. Det finns lite förenklat tre sätt att studera och öva inför examen. Du kan antingen studera helt på egen hand fram till provskrivning och uppskjutning. Du kan också delta på någon av de många intensivkurser som säljs i landet via olika jaktbutiker, gods och gårdar, skytteklubbar och skjutbanor eller andra initiativtagare. Dessa kurser tar ofta 3-5 dagar beroende på upplägg. Det sista alternativet, som också engagerar många, är att studera i mer studiecirkelliknande former under en termin och ganska många tillfällen. Exempel på arrangörer här är de båda jägarförbunden i samarbete med exempelvis Studiefrämjandet eller Medborgarskolan. Alla varianterna kräver dock egen studie i olika grad. Våra blivande jägare köpte sina studiepaket via jaktbutiken Walter Borg i Stockholm. Det började med vapenvisning, vilket är en frivillig del som många utbildare tillhandahåller. Den rekommenderas för alla, men framförallt för den som inte är uppväxt med vapen i hemmet och har tillbringat många dagar i skogen tillsammans med äldre i familj och släkt. Redan här, utan att ens ha avlossat ett enda skott i ditt liv, läggs grunden i att förstå hur du hanterar ett vapen säkert för dig och andra. Alltid brutet vapen när man i jaktlaget på väg till pass och ifrån pass. Skjutbanan, säker vapenhantering, brutet vapen. Alla ser att jag kommer med ett oladdat vapen. Antingen har man den över armen eller på axeln. Men här ser man, här kommer jag, ingen fara. Stefan Hamlin, en erfaren jägare och kunnig vapenkännare på Walterborg, ger våra tjejer och killar goda råd. De får lära sig skillnaderna mellan olika vapen och ammunitionstyper samt hur de fungerar, varför man använder dem och när de ska eller bör användas. Förutom säkerhet, som alltid den viktigaste delen, handlar kunnande om vapen och ammunition också om etik. Det kanske låter konstigt för den som inte är insatt att man pratar om etik när man ska döda en levande varelse. Men ju mer och längre man jagar, desto mer förstår man vikten av att tänka etiskt. Det djur vi till slut ska få möjlighet att nedlägga och kalla vårt byte ska dö så fort det bara går. Och vapnet är det redskap jägarna till slut använder för den uppgiften, och då gäller det att ha lärt sig hur det fungerar. Kolven är mot axeln, käken är mot kolven. Och så har ni cirka 10 cm från okular till pupill.
så ni får någonting som vi kallar för klarglas. Det är dags för våra blivande jägare att studera, så nu träffar de sin kursledare. De får i olika omgångar träffa Kia Cedralin. Hon går successivt igenom kapitel för kapitel i boken och ger sina egna praktiska exempel och fördjupningar av det som tas upp i litteraturen. Hej, Kia. Jag tänkte att vi börjar med, eftersom ni har lite olika så här förutsättningar då, att ni ställer frågor ni har och så tar vi dem vartefter. Mm. Om ni känner sig extra osäkra på eller undrar jättemycket över eller så här, så jag svarar på det. Kan jag inte utan tills få hämta min bok. Eller så kan du slå snabbt i den här också. Det handlar om och som man måste tänka på och där det uppstår problem, det är generellt sett att man skjuter på för långa håll med hagel. Och det ska ni verkligen vara uppmärksamma på när ni sen är ute på skarp jakt. För det är oerhört lätt att felbedöma avstånd, framförallt fågel. Våra elever upptäcker att etik och säkerhet både är sådant som är satt i lag, men också sådant som jägarkåren frivilligt sätter långt högre än lagen dikterar. Och för nästan alla som läser till jägarexamen så radar aha-upplevelsen upp sig. Med en allt djupare förståelse för hur saker verkligen förhåller sig så kan man börja förstå varför djuren beter sig som de gör, varför lagen är utformad på vissa sätt och inte minst varför jägaren bör bete sig på vissa vis. I litteraturen och med kursledarens hjälp får de lära sig mer om ekosystemets fantastiska konstruktion och strävan efter balans, jägarens roll i det ekosystemet, hur mycket en modern och klok förvaltning betyder för att vi idag har en artrikedom och ett antal av de arterna som för bara 100 år sedan var nära på eller rent av utrotade i vårt land. De får lära sig om de flesta viltarterna i landet, såväl hårvilt som fåglar, deras relation till andra arter och människan. De får också lära sig om olika hundraser, varför det används samt varför det är rekommenderat att använda vissa hundraser och andra inte till olika jaktformer. Tillvaratagning efter skottet så att det fällda bytet på bästa sätt kan tas tillvara och bli god och ekologisk mat är också något man får lära sig. Och så får man lära sig om den alltid så viktiga viltvården och med vilka åtgärder som jägarkåren kan hjälpa viltet till en ökad överlevnad. Fått teori utifrån kursledarens vägledning men också grupparbeten om olika specialområden. Om man läser boken så får man ett exempel som boken är gett, men när man väl har en kursledare som är jägare så får man lära sig mycket mer saker vad som kan ske i verkligheten. Och då man lär sig mycket mer av folk som har verkligen varit med om det och förstår hur det verkligen kan vara. Övningsskyttet är en självklar och viktig del för att göra våra elever redo för skjutprovet som tillhör jägarexamen. De flesta tycker att det är otroligt kul att börja skjuta. Och så ska det vara, för då lär vi oss bättre och en bra jägare skjuter säkra skott som fäller sitt vilt så fort som möjligt. Och för det krävs förståelse och övning. All övningsskjutning ägde rum på Trosa skyttecenter under ledning av instruktörerna Elinor Pettersson och Gunnar Henriksson som gör ett bra jobb med att förklara teorin bakom olika skjuttekniker och sedan coacha genom varje övning. Klar? Ja. Det är här för att hjälpa våra blivande jägare och ha full förståelse för att man inte kan någonting när man börjar. Då ska vi ha den här nere. Aha. Yes. Och se till att ha kvar pipan i samma höjd som där du hade innan. Mm. För när målet kommer ut så vill du ha pipan i samma höjd så att du bara sträcker dig efter den och lätt kan få tag i den. Okej. Okay. Det gick väl sådär från början, men efter att ha fått rätt instruktioner och bra tips så gick det mycket bättre och jag kände att jag fick säkrare skytte. Nu börjar du finna känslan på var de sitter, så fokuserar du där. Men det finns en sak de inte ser mellan fingrarna med och det är säker vapenhantering. Säkerhet är AO och om man upprepade gånger visar sig oförsiktig så kan man faktiskt bli hemskickad även om det är väldigt sällan det behöver hända. Våra tjejer och killar får öva på såväl hagel som kulskytte och på såväl fasta som rörliga mål. Alla övningar är tänkta att påminna om utmaningarna man som jägare ställs inför i skogen. Det får skjuta mot såväl rörliga mål med kula som hagel som stillastående mål med och utan stöd med kulvapen. Jag tar det bara lite lugnt och fint. Våra elever har kommit fram till en ganska nervös dag. Dagen då de ska skriva sitt teoriprov. Nu är det upp till bevis för hur väl de har studerat.
Nu får inte kursledaren Kia examinera, utan det måste alltid vara så att det är en annan person som är provledare. Därför anländer Kenneth Hellström för att ta den rollen, och han är en av polisen godkänd provledare. Teoriprovet är ett flervalsprov där det finns 4 färdiga val till varje fråga och endast 1 av dem är rätt. Frågorna är kopplade till varje ämne man läst i boken. Våra elever hade skött sig utmärkt och samtliga fick godkänt, även om de tycker att det var en utmanande prövning. Nu har de klarat ena halvan av sin examen och det är dags för dem att göra sin uppskjutning. Precis som under teoriprovet måste nu instruktörerna lämna plats åt provledarna. I det här fallet Leo Lindgren, Jan Norberg och Thomas Hansen. Nu är det prov som gäller och det goda rådens tid är förbi. Nu måste våra blivande jägare klara sig helt själva. Det är liknande moment som under övningsskjutningen, och först ut är momentet säker vapenhantering, där de blivande jägarna måste visa att de garanterar vapen på ett säkert sätt samt göra rätt avståndsbedömningar med hagelbössan till olika viltmål som finns utplacerade längs en bana. Jättebra. Du är en ny jägare. Fan vad gött. Välkommen igen. Fan vad gött. Tack. Det är minst sagt en glädjens dag för såväl Daniel och Arvid som har klarat sin examen som teamet bakom som har fått följa deras väg. Och helgen efter skötte sig Saga, Therese och Hugo lika bra, och så kunde också de få sina jägarexamensbevis. Vi är på Trosa skyttebana och du, Daniel, har precis gått igenom Valterborgs jägarexamen. Hur känns det? Ja, det är, jag vet inte riktigt om det går att beskriva, men det känns som att det har varit en anspänning rätt länge. Igår så klarade jag teoriprovet, det var liksom moment 1. Kom jag hem och kunde sova lite gott, men jag har fortfarande lite pirr kvar i magen. Så kom man upp hit tidig morgon, rätt anspänd fortfarande. Och sen så när det sista provet var klart, då var det som bara någonting som släppte. Superskönt verkligen. Efter jägarexamen får du självklart börja jaga på egen hand. Om du inte är uppväxt med jakt så saknar du helt naturligt praktisk erfarenhet och koppling till det du läst under din jägarutbildning. Säkert kommer du därför att vilja, liksom många andra som är nya inom jakten, att lära dig mer och få stöd den första tiden. Därför åkte vi för att träffa Leif Fredriksson, en av landets mest erfarna jägare som under många år haft jakten som yrke och som dessutom lotsat flera 100 personer genom jägarexamen och in i jakten. Efter man har tagit examen så är ju inte direkt lärandet slut, utan det kanske då det riktiga lärandet börjar på så här. Nej, det är ju en del i liksom det här med att bli jägare. Och jag menar, jag bara tittar på mig själv. Jag tycker jag lär mig varje gång jag är ute i skogen. Så att sen att man blir fullärd, då vet du tusan, då blir det nog tråkigt det här, tror jag. Så att det rullar på hela tiden. Och vad är dina tips till den som nu har tagit examen? Hur kan den börja sin jägargärning innan man kanske börjar jaga ens? Jag tycker nog att man kanske ska söka upp. Man kanske har kompisar eller några vänner som har jagat eller håller på att jaga fortfarande. Att man följer med ut och bara är med liksom jaktlaget eller en enskild person kanske. Och kanske sitter med på pass och har inte så bråttom. Det känns liksom väldigt mycket att nu ska bli klar och vi ska komma till skott på en gång. Att det är inte det viktigaste, absolut inte det viktigaste. Skottet, det kommer nog faktiskt det sista. Så hur kan man lära sig då förutom att följa med? Finns det några fler tips? Ja, har man möjlighet. Jag menar, vi har ju våran bra allemansrätt i Sverige. Och jag menar, det är fritt för vem som helst egentligen att gå ut i skog och mark överallt. Och naturligtvis tänka sig för vad man är. Att det inte är samband kanske när andra jagar de här bitarna som man inte känner. Men gå ut och ströva, smyga på vilt, ta med sig kameran ut. Men jag lär mina egna barn med att ta kameran nu, för nu går det hjortar här ut på åken. Och så får jag liksom resultatet om de har gjort rätt eller fel. Kommer de hem förbannade, då vet jag att då har de misslyckats och det finns inga bilder. Va? Det är precis lika med ett skott egentligen. Sitter jag rätt nu? Har jag rätt vind? Har de möjlighet att känna mig? Och man, liksom, man lär sig hela tiden även där. Man tycker att nu är det optimalt och ändå så kommer den där lilla snurrvinden runt och så sticker de iväg, och då vet man att jaha, just på det här stället så
funkar det inte med den här vinden heller. Va? Så att då måste man hitta på en ny lösning. Så att, nej, det där är ju... Jag är jätteroad av det också ibland. Det är liksom det som är utmaningen. Den biten när man kommer så långt som man kanske blir med till jaktlag, då tycker jag det är jätteviktigt att man inte bara kommer dit just när jakten blir. Men man har hela vår, sommarsäsongen på sig. Och har man då möjlighet kanske man får en karta över marken. Man går i skogen, lär sig passerna. Det kan också vara ett stressmoment. Man säger att du ska gå till pass 73. Och man har aldrig varit på pass 73. Och man ska leta snitslar och ena med det tredje. Det är många sådana moment som kan göra att man blir lite uppstressad. Va? Bara där att vara med i viltvården, sätta ut sandstenar, kanske fylla på fodermaskiner, bygga torn, röja pass. Ja, överhuvudtaget bara vara på marken och lära sig liksom omgivningen. För den dagen när jakten drar igång sen, då kan det vara bra. Då har man liksom lite koll och sett, ja, där är stigarna och... Det är en bra växel om vi ser nu att man kanske jagar med har rådjur och de här bitarna. Man liksom lär sig känna terrängen lite grann. Böcker är... Ja, okej. Okay. Söker man någonting om man är nyfiken på att fundera på, då är tidningar och böcker väldigt bra. Då kan man få information. Mm. Ja, det finns mycket skrivet i Sverige faktiskt om våra olika viltslag och olika jakttyper. Oh ja, och det är ju inte bara jaktböcker. Alltså, man tittar bara på duktiga naturfotografer. Ja. Är ju också ett bra liksom, titta på deras bilder när man studerar vilt hur de ser ut i olika typ ja, i päls och, ja, det kan ju skilja också va? Så att bilder är jättebra också lära. Och så finns det film. Jajamän, film är jättebra och jag menar det här konceptet som ni håller på med, det är ju helt underbart rent, tycker jag. Det skulle vi ha haft för väldigt länge sedan. Och man lär sig väldigt snabbt genom det här. Och ser framförallt ungdomar som är duktiga på sociala medier och tittar på filmer och alltihopa. Det är guld värt. Våra nyblivna jägare har fått följa Leifs goda råd. De fick följa med i viltvården, smyga på vilt med kamera och kikare. Att vara med på jakt ger en mer egen verklighet och förståelse samt koppling till det man lärt sig under sin utbildning. Vilket vi bidrog till när de följde med oss ut en kväll. Jag tog med an Hugo som fick sitta med mig och filma en åteljakt efter vildsvin. Efter någon timma så är en sugga på väg fram. Eller? Gång på gång går hon tillbaka till trädet vid kärat och skrubbar sig. Hon kikar igen, vaksam. Till slut kommer hennes kultingar fram. Dessa små får växa till sig så vi tänker inte skjuta. Suggan stannar kvar i kanten och vakar. Efter en stund så lämnar de åten för att komma tillbaka någon timma senare. Det är bra för Hugo, då får han mer tid att studera suggan och hennes kultingar. Han kan se hur suggan hela tiden är på sin vakt. Men så plötsligt ändras scenen när två yngre handjur anländer. Bara en vågar sig fram. Detta är nämligen suggans territorium och hon visar direkt vem som bestämmer. Den unga galten kommer att bli ett perfekt tillskott till sommarens grillkvällar, så jag bestämmer mig för att skjuta den om rätt läge dyker upp. Ljust lungblod på skottplatsen lovar gott. Skottet har tagit i vitala delar och galten borde ligga en bit in i skogen. Och efter att Hugo och jag har gått i cirka 50 meter så finner vi honom. Grattis, kul. Tack. Om du inte har jagat tidigare kanske det låter långt, men den här galten till ryggar la den sträckan på bara några sekunder innan han föll ihop och dog. För Hugo innebar kvällen mer erfarenhet, nya kunskaper och en häftig upplevelse. När det kommer till första jaktsäsongen efter examen väntar en viktig tid med en exceptionellt kraftig inlärningskurva. En säsong som för många jägare sätter agendan för den fortsatta jägarkarriären.
Därför bad vi återigen Leif Fredriksson om fler råd för hur man ska starta denna karriär på bästa sätt. Jag tycker att man ska eller bör börja med typ den här vakjakt. Man har lugn och ro, man har ingen press på sig från passgrann eller någon, ett helt jaktlag som tycker att varför sköt du inte på det här viltet. Det här kan man ta ett djupt andetag, lugna ner sig, varva ner. Det kommer en ny chans och djuret kanske finns kvar, va? Och så får man det där optimala skottet. För ändå är det så, va? Det första djuret man skjuter, det är någonting som man kommer att komma ihåg hela sitt liv. Men jag kommer ihåg när jag sköt mitt första djur. Och jag, det glömmer jag aldrig, jag vet precis platsen. Och det är jätteviktigt det där, att man lyckas första gången. Och om man under sin första säsong står på drevjakt någon gång, vad är dina tips där? Ja, det är väl naturligtvis att vara väl förberedd på det. Varit på banan fler gånger än vad man har varit på jägarexamen faktiskt. Jag tränar fast jag har jagat så pass länge varje år. Ta det lugnt. Tänk mer på det här med att man är tyst och man inte pratar i telefon. Liksom, man kopplar av allting sånt här. Och, ja, bara är där. Då kommer det att bli kanon. När vi kommer till nästa moment som jag tycker är jätteviktigt, det är ju det här med passningen av viltet. Det är ju många som känner stor oro för att jag skjuter inte för jag är lite osäker på det här med passning, för då slipper jag det. Men det ska man ju inte göra. Där måste vi som har varit med lite mer vara med och hjälpa till. Man håller i, de får använda kniven själva. Det är därför vi jagar. Vi ska ha mat på bordet, vi ska kunna äta vårt eget vilt. För då, det är ju lycka när man sitter där framför middagsbordet och vet att det här har jag fällt, det här har jag tagit rätt på. Och längs hela den här, så här linjen av det som vi jägare gör, både på väg till skog och tänket kring skogen och jakten och själva jakten och tillvaratagandet, så behöver vi någon med mer erfarenhet som hjälper oss. Jo, men så är det ju. Alltså, inom allt, oavsett vad vi än gör. Jag gör misstag, jag med. Varje gång man lär sig det där, va, tusan gjorde jag så här för. Ja, nästa gång gör jag inte det. Så att det kan mina barn intyga att jag gör misstag eftersom de är med mig så mycket. Och till och med de säger till mig, pappa, varför gjorde du så där för? Det var inte bra. Nej. Så att, nej, full lärd blir man aldrig. Alltså, det måste man vara ödmjuk och tänka. Och jaktsituationer är ofta komplexa. De går ibland lite fort. Det är många beslut som ska fattas och för det måste man träna. Liksom. Ja, och då, där kommer ju erfarenheten in. Det är ju helt oundvikligt. Att man måste bestämma sig snabbt. Framförallt, vi pratar vildsvinsjakt kanske och annat snabba vilt och som kommer en dåvilt studsande i skogen. Att man måste bestämma sig för precis där ska jag skjuta eller gör jag inte det? Då får jag gå vidare. Va? När man sätter sig på pass, där har jag mina vinklar, där har jag min sektor jag ska skjuta i. Annars får det gå. Va? Det är en bra grund i skyttet faktiskt. Avstånd, framförallt avstånd, när vi pratar både hagel och kula. Precis som Leif rådde fick våra nyblivna jägare prova på vakjakt som första jaktform. Här Arvid och Saga som är ute en vacker vårkväll på återjakt efter vildsvin. De har varsin mentor med sig som kan bidra med mer kunskap och hjälpa till att guida i en eventuellt skarp situation och hjälpa till med tillvaratagandet. Har man turen och skickligheten att få fram vildsvin så medger oftast jaktformen gott om tid att styra viltet, finna rätt läge och skjuta med bra stöd på nära håll. Det kom inga vildsvin till vare sig Arvid eller Saga, men ändå kan man inte se det som att kvällen var förgäves. De fick för första gången planera för jakt, packa utrustning, träna på att sitta tysta i timmar och allt annat som tillhör en sådan jakt utom skottet och tillvaratagandet. Daniel kunde tyvärr inte vara med på någon av de vakjakter som arrangerades utan fick följa med på en drevjakt efter dåvilt utanför Rimforsa några mil ifrån Linköping. Jag fick själv agera mentor åt Daniel och vi enades om att skulle det komma rätt läge och rätt vilt och jag bedömde att det var bra för honom så skulle jag säga skjut. Men han skulle själv välja om han tog skottet eller inte. För så är det. Ingen annan än jägaren själv kan vara ansvarig för det skott hon eller han avlossar. Redan 10 minuter efter att hunden har släppt så kommer ena hunden åt vårt håll. Skjut. Bra träff.
repetera om igen. Repetera om igen. Säkra det bästa så länge. Du har skjutit ditt första vilt på fan 10 minuter på ditt första pass. Djuret var en ensam dovhind, vilket var tillåtet vilt. En lycklig Daniel har fällt sitt första vilt och han är nöjd över att det har gått bra och att viltet dog mycket snabbt. Sedan bar det av till slaktboden där Daniel fick börja öva på hur man tar tillvara ett fällt vilt. Vi hoppas att du genom att följa Therese, Saga, Arvid, Daniel och Hugo har fått en inblick i jakten i sig, liksom hur det kan gå till när man blir jägare. Kanske känner du också för att bli jägare? Då är det bara att du kontaktar din lokala butik, skjutbana eller studieförbund eller någon av de andra aktörer som erbjuder jägarexamensutbildning. Ett stort och varmt lycka till från oss som redan gjort den resan.